Vi har fått vara på berget några dagar. Vi har firat gudstjänst. Vi har fattat beslut. Vi har samtalat med varann. Man behöver gå upp på berg ibland. Dra sig tillbaka för att få ny kraft, inspiration, söka vishet. Nu ska vi tillbaka. Nu ska vi gå ner igen. Där det händer på riktigt. Där brödet ska brytas. Med hungrande, med längtande, med tvivlare och sökare. Brödet ges till oss alla. Jesus Kristus som är livets bröd. Ger oss det bröd som mättar all hunger. Och vi får ta emot det. Och vi får bryta det och dela det. Med varann. Med fler. Så låt oss gå tillsammans. Ut i världen. Som vittnen om livet. Som bärare av hopp. Och som brödbrytare. Gud som älskar. Som skapar nytt. Som kämpar. Som förnyar och ger liv. Må omsluta oss till vila och trygghet. Må utmana oss till äventyr och kamp. Öppna så ditt hjärta för Gud och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.